Varför är det roligt att filma mig? Därför jag ska filma 0% mer. Jag kan inte jobba med det då. Klart hon gör. Jo. Alltså jag kan inte säga någonting. Jag förväntar mig. För jag har ingen macka eller någon studie alls. Inte henne? Nej, det är omöjligt. Det är överlidna. Jag lovar dig, det stör inte mig. Are you feeling scary people? Yes, scary people.